Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag tänker prata lite grann om behandling för psykisk ohälsa, behandling för missbruk och annan komplex livsproblematik. Och det jag vill visa, det är det enkla som egentligen gäller för att behandla dessa svåra tillstånd. Och ja, vi har väl inte riktigt lyckats med det de senaste 100 åren. Och mycket av det beror på den prägling vi formats till. Alltså vi har formats till att tro att psykologins grund ska vara samtalet. Och vi har också formats att tro att samtalet i sig kan lösa komplexa problem. Eller svåra livsproblem. Ett samtal kan definitivt inte lösa ett svårt missbruksproblem. Eller ett svårt ångestproblem, eller ett svårt problem med depression, bipolaritet, schizofreni och så vidare och så vidare. Av en enkel princip. Psyket och psykets problem innehåller alltid en ofantlig mängd information. Och den enorma mängden information innebär att vi inte kan samtala utan att ha något som leder samtalet på ett enkelt sätt. Och som komprimerar ihop den informationen så att den blir förståelig, så att den blir begriplig. Så att den blir till en enkel väg från det komplexa tillståndet till en lösning. Där vars jag är fri från det svåra tillståndet. Och det här har visat sig vara mycket svårt eller nästan till omöjligt att föra ut. Jag vill prata bara från mitt hjärta, min hjärna och hur jag tänker och få ihop det på något sätt så att det blir begripligt. Och ja, på något sätt så måste vi lämna den gamla föreställningen, den gamla freudanska föreställningen som Freud skapade egentligen med att ha en patient liggande i soffan och sätta sig i en fåtölj bredvid och samtala. Och det har vi använt sedan dess. Vi har bara ändrat formen på hur vi gör. Idag kallar vi det för kognitiv terapi, vi kallar det för systemisk terapi. Vi kallar det för... Ja, det finns ett otal olika psykoterapinamn och former och så vidare. Freud började väl med psykoanalysen, det var då man låg i soffan och blev analyserad på något sätt. Skillnaden är inte så stor. Det som sker idag är rätt lika. Skillnaden med kognitiv terapi är att man säger att man är lösningsfokuserad. Det har som ingen betydelse utan det är fortfarande samma problematik. Det här handlar om mycket svåra, komplexa tillstånd med enorma informationsmängder. Det spelar som ingen roll om man är framåtfokuserad eller bakåtfokuserad. Komplexiteten är för stor för att kunna hanteras i samtalet. Och för att vi ska kunna förstå det här så kan vi inte vara kvar i psykologins gamla värld med samtalet som grund. Och jag brukar försöka använda liknelser och det har inte alltid varit något lättare att förstå ändå. Men jag tycker att man ändå kan använda liknelser för att det är exakt samma principer för alla komplexa problemområden. Tar vi exempelvis kirurgin. Där man idag använder röntgen. Och röntgen är en visuell överblick. Som ger en möjlighet att kunna utföra komplicerad kirurgi i hjärna, i hjärtat. På ett tryggt och säkert sätt. Och då ger man möjlighet till att lösa problemen. Innan röntgen fanns så gjorde man på samma sätt som man gör inom psykologin idag. Man opererade men man visste inte riktigt alls hur man skulle nå målet eller om man var på rätt väg och så vidare. Så man gick oftast vilse i själva kirurgiprocessen. Och det skadade mer än hjälpte. Det blev kontraproduktivt. Och det innebär att resultaten inte egentligen blev som man önskade eller hoppades eller förväntade sig utan man skadade mer än hjälpte. Och så ser det ut inom dagens psykologi och missbruksvård. Det är otroligt dåliga resultat. Tittar man procentuellt så är det faktiskt inte många totalt som löser sina problem varaktigt i den psykologi och i den missbruksvård som vi använder idag.
Och därför så är psykerna knökfulla med människor som ska ha mediciner istället. Därför att psykologin misslyckas. Det blir bara ett kretslopp. Misslyckande psykologi, misslyckande missbruksvård. Psykerna knökfulla, medicinering, självmorden ökar och så vidare och så vidare. Tittar vi bara på självmord så kan vi se att det ökar i världen. Och jag menar att det är av samma skäl. För bakom varje självmord så finns psykisk ohälsa. Och i snitt bakom varje självmord så finns också 10 misslyckade självmordsförsök. Och det visar ju att det inte riktigt kan fungera. Om det finns så många självmordsförsök och det finns någon form av psykologisk kontakt och psykiatrisk kontakt och så vidare. Och ändå så leder det bara till att man tar livet av sig oftast. Hur kommer det sig? Ja, givetvis på grund av att man inte kan samtala sig fri från dessa komplexa svåra tillstånd. Och det jag har skapat då, det är helt enkelt, det är faktiskt en helhetskarta. Det är en och samma karta. Den finns på väggen bakom mig till en del. Och den använder jag för varje klient jag möter. Och det är så finurligt så att det är precis som att komma till en orienteringstränare. Att lösningen är klar när klienten sätter sig mitt emot mig i fåtöljen mitt emot. Och det första klienten vill givetvis är att berätta om sin historia, om hur det har varit och gräva i det gamla. Men det gör vi, det avklarat rätt snabbt. Det är sällan det finns så mycket traumatiska eller stigmatiska händelser så att man måste gräva i det. För att även om de är traumatiska så kommer själva... Eftersom jag har lösningen färdig redan när klienten sätter sig ner så kommer det att lösa sig. Rädslorna kommer att försvinna, tilliten kommer att hittas. Och det är det som är skillnaden med det jag gör och den gamla psykologin. När klienten sätter sig mitt emot mig så är lösningen klar. Förstår ni? Lösningen är klar. Kartan är färdig. Den sitter på väggen. Så att jag vet när varje klient sitter mitt emot mig att nu ska vi lära ut kartan så att du löser ditt problem. Vi ska inte gräva i ditt förflutna eller vi ska inte rota fram någon diagnos och så vidare, för det är inte intressant. Inte i själva processen. Sen kan det vara intressant ur försäkringssynpunkt och sjukskrivningar och för samhällets nytta och så vidare. Men det är en helt annan sak. För själva lösningen av problemet så är det enda som är intressant. Det är att lösningen är färdig när klienten sätter sig mitt emot mig. Och någonting annat kan inte fungera. Och det är dessutom på det sättet att den processkarta som jag har skapat, som då fungerar inom alla områden. Jag använder kartor även för att lösa mobbningsproblem på en skola. Det går att göra en skola helt fri från mobbning. Att mobbning uppstår och blir ett problem, ett mönster. Om man följer samma karta, jag ändrar bara lite grann i parametrarna. Jag skulle kunna använda den för ekonomisk politik och etc. etc. Och föreläsa i riksdagen, absolut. För att förklara varför man måste göra vissa förändringar för att inte systemet ska förgöra sig själv i slutändan. Det här är mycket, mycket enkla principer. Men för att nå dit så var jag tvungen att närma mig döden själv. Och jag har också varit inne i en mycket lång process. Jag var 4 år på behandlingshem. Och efter de 4 åren gick jag rakt ut i samma smet igen. Samma destruktiva liv. Och då hade jag faktiskt haft hjälp av landets ledande psykoterapeuter. Till och med en professor från Jugoslavien som var min terapeut under 1 år. Och det gick så bra att jag fick till och med jobb på det stället och lärde mig kognitiv terapi, systemisk terapi och så vidare. Jag är även utbildad i 12-stegsmetoden och har behandlats inom det. Och jag kan bara konstatera att ingen av dessa behandlingsformer leder till lyckade resultat. De som nu snubblar sig igenom de här behandlingarna och klarar sig, det är sådana som maniskt väljer att tro på något, gå på möten eller manisk tillit till sin terapeut och lyckas på något sätt snubbla igenom och ha ett lite halvtorftigt liv efteråt utan att droga eller ha lite halvångest men klarar sig ändå. Eller börja träna maniskt och så vidare. Men ska man lösa sitt problem, då krävs det någonting helt annat. Det krävs att du måste transformera om ditt tänkande. För under tänkandet finns ett minneskort som är präglat. Som i en dator. Men i det här fallet så är det en människa och det måste processas om. Så att vi tömmer minneskortet och präglar om nya tankemönster. Och det gör man effektivt med en karta. Och det kan bara ske med en karta i princip. Det är för att allt annat kommer ju att leda vilse. Det är för att komplexitet kan inte lösas med samtalet.
Lika lite som orientering kan lösas av själva orienteringen. Det är kartan som löser orienteringen. Kirurgin kan inte heller lösa sina problem. Det är röntgenbilden som leder kirurgin. Eller hur? Din iPhone som du använder, eller smartphone, den skulle inte kunna skapas utan att konstruktören använder en visuell överblick, en teknisk specifikation för att få ihop telefonen och så vidare. Saker och ting löser inte sig själv genom att vi snackar ihop saker och ting. Så det spelar ingen roll om man är psykolog eller byggnadsarbetare. Man sätter inte ihop komplexa psyken eller komplexa skyskrapor med att snacka upp dem. Det går helt enkelt inte. Och det är den illusionen vi måste lämna. Och vi måste acceptera den generella naturlag som gäller för komplexitet. Det krävs en visuell överblick. Och den måste vara möjlig att lära ut till den som ska lösa problemet. Och i psykologins fall så är det patienten själv. Jag har resultaten på min webbsida. Jag har en liten vetenskaplig utvärdering som visar generellt rakt av exakt samma positiva resultat bland de intervjuade. Jag har dokumenterat ett 10-tal klienter, det visar samma sak. Jag har jobbat med 150 klienter nu och jag höll på att säga att huvuddelen, de visar samma resultat. Jag har dragit igång en 3-dagars terapi, jag har hittills kört en 8 klienter. Det är ett 100% utfall. Samtliga löser sina problem. Och i de här 3-dagars terapierna så ser jag ett mönster. Efter cirka 4-6 timmar, då faller poletten ner och ny förståelse uppstår. Hur man löser problemet. Man löser inte problemet på de här 3 dagarna, utan det är som att gå till en orienteringsträning. Du får kartan och sen löser du problemet hemma. Jag har hur många sådana dokumenterade fall som helst att visa upp. Jag kan dessutom ordna direktkontakt med klienter som har löst sina problem på det sättet. Och jag efterlyser verkligen forskare och människor med makt att förändra, att ta kontakt med mig. Det som behövs nu, det är ytterligare valideringsvetenskap så att vi når validering för det här så fort som möjligt. Jag har också en referens som ni gärna får ta kontakt med, Per Larsson, talesperson för Previa Sverige. Ni hittar honom, sök på Google, talesperson med Previa, Per Larsson, då hittar ni honom. Gå in på min webbsida www.tedestrand.se, läs mer. Gå in på My Newsdesk, det finns 300 artiklar där jag har beskrivit. Gå in på YouTube, sök på Tedestrand, det finns 50 filmer där jag beskriver. Jag kan argumentera för det här mycket logiskt. Och det är ju faktiskt på det här sättet att det här är vetenskapligt bevisat redan. Jag hävdar att det är det. Eftersom det är vetenskapligt bevisat inom 1000 områden och 1000 till att människan har aldrig lyckats lösa komplexitet utan att en visuell överblick är skapad först som dessutom måste läras ut till den som ska lösa problemet. Och mig veteligt så finns det inte ett enda fall där vars människan löser komplexitet utan en visuell överblick som är möjlig att lära ut till den som ska lösa problemet. Och med det tackar jag för mig och jag ber dig verkligen att stanna upp, tänka efter, reflektera över det jag har sagt. Tack så mycket.